Det vi kommer visa nu, det är ett stillastående skott, ett löpskott. Och vi kommer visa på hur du som skjuter, var du ska ha ditt fokus när du skjuter. Så det är viktigt här att ha en bra fokuspunkt och skjuta i en rörelse för att kunna skjuta ett lugnt och kontrollerat skott. Öga, mynning, mål, fokuspunkt mitt i träffområdet. Börja underkant, stig upp mot fokuspunkten och skjut i rörelsen på vägen in mot fokuspunkten. Här lyfter Jennifer Börsvall. Går in, öga mynning mål, följer med, lägger fokuspunkten, jagar upp fokuspunkten och skjuter i rörelsen på vägen fram.